Hovrättstorget i Jönköping har sedan början av 1600-talet varit centrum i den gamla stadskärnan efter att staden på kunglig order flyttades från väster efter en förödande brand. Först kallades platsen endast ”Torget”, men fick senare namnet Stora Torget eller Stortorget och det var kring detta torg som stadens viktigaste byggnader kom att uppföras. Marknadsdagar hölls här regelbundet fyra gånger varje år. Knutsmarknaden den 13 januari, vårmarknaden den 31 maj och de båda höstmarknaderna den 4 oktober och den 30 november. Då fylldes torget med stånd och bodar som hyrdes ut till köpmän från hela landet. I början av 1900-talet förvandlades torget, som nu hunnit få namnet Hovrättstorget, till en park och var fram till 1958 en lummig oas mitt i centrum. Då gjordes torget åter och återfick sitt traditionella torgutseende med stenläggning och endast en bit mot öster behölls som park med träd. Brunnskaret mitt på torget fick av Jönköpingsborna omgående det respektlösa namnet Ostkakebonken där den invigdes 1958, skapad av Lidingö-skulptören Sven Lundqvist. Skulptören tänkte sig från början göra motiv från Tänstikstaden men fick då en knäpp på näsan och klara direktiv från det styrande i kommunen om att det skulle vara Birger Jarls medeltida fritslagar som skulle utgöra temat. Om vi tar ett varv runt karet ser vi att fontänen, förutom motiven som illustrerar vanliga brott mot Edsöreslagarna och det straff som utmättes, också kringades av den medeltida meningen ”Nu bryter man edlöse, det ärolös och, och biltog”. Ja. Kanske inte helt lätt att förstå, men översatt till nutidssvenska betyder det ungefär ”bryter man den ed som kungen och stormännen svurit varandra i syfte att främst skydda medborgarna mot uppsåtliga brott, är att betrakta som fredslös och ställd utanför lagens skydd”. Skulptören Sven Lundqvist studerade vid Konstakademin i Stockholm och även studerat i Frankrike och Italien. Förutom med brunnskaret här i Jönköping har Sven Lundqvist även skapat torgbrunnen i Borås och skulpturen Fiskarfänget i Helsingborg. Sven Lundqvist är också representerad på Moderna Museet i Stockholm. Hovrättstorget är också sedan början av 1990-talet utsmyckad med lyktstolpar av en modell som kallas Jönköpingslyktan, en kopia av stadens gaslykta från 1862. Det båda stagen på överdelen av lyktan var för att lyktgubben, som varje kväll tände ljusen skulle ha något att luta sin steg emot och hålla sig i klättrade upp. Denna guide producerades på uppdrag av Destination Jönköping.